Kombatanterna från det stora coachbråket i våras. Nu möts de igen. God kväll, basket om en stund. Först ska vi till NHL. Det blir ingen säsongstart för den nordamerikanska proffshockeyn i natt, utan tidigast den 15 oktober. Men NHL-direktören Gary Bettman har dragit tillbaka sitt omedelbara hot om lockout av spelarna med hopp om att de kommande veckorna ska resultera i ett avtal. Här hemma uteblir Norrlandsmatcherna i premiäromgången i ishockeyns division 1 på söndag. Domarna strejkar nämligen. Konflikten gäller ersättning. Norrlandsdomarna vill ha samma ersättning som domarna i elitserien. Framförallt på grund av långa resor. Så här skiljer det sig. Division 1-domarna får 700 kronor lägre arvode. Milersättningen är densamma. Elitseriedomarna får 1030 kronor i traktament och för förlorad arbetsinkomst vid match 35 mil från hemmet. Här får division 1-domarna bara 350 kronor. Division 1-domarna får heller inget heligt traktamente. Och det är framförallt de två sista punkterna konflikten gäller. De har helt enkelt bara nonchalerat oss i division 1 och division 2. Och nu är det hårt mot hårt så att säga. Ja, nu är det är hårt mot hårt nu och vi släpper inte till en tum nu. Vi har suttit i förhandlingar, vilket de krävde. De förhandlingarna har inte lett till ett avslut, utan vi står en bit ifrån varandra. Och domarna tackade nej till vårt slutbud i torsdags här. Och det innebar att då fick vi ta hela domarorganisationen i norr och se om vi kunde lösa seriestarten. Men i och med att vi inte fann en lösning ur detta, så var vi tvungna att igår ställa in spelet här nu. Fotboll så. Både AIK och Trelleborg gick ju vidare till fortsatt spel i UEFA-kuppen. Idag lottades motståndet till andra omgången och det resulterade i att Trelleborg får möta det italienska topplaget Lazio börjar på hemmaplan. AIK börjar andra omgången borta mot italienska Parma. Minns ni bråket kring Bill McGarity i våras i basketligan? Han var spelare i Norrköping Dolphins men gick under säsongen som coach till Stockholm Capitals. Det fick han inte. Han fick inte sitta på bänken och coacha och då satte han sig på läktaren och coachade på telefon. Indirekt så bidrog det till att Stockholm Capitals förlorade semifinalen mot just Norrköping Dolphins. Nu får han coacha Capitals på riktigt, Bill McGarity, och det gjorde han också. Ny bra amerikan för året i Capitals, Myron Walker, som ersätter Bo Alvin Dukes. Dolphins litar till många redan etablerade spelare. Joe Hurst till Mikael Lager, till Anders Markus. Snabbt Dolphins anfall. Och så John Cronin, kämpen som aldrig ger upp. Intressant nyhet i Dolphins från Uppsala, landslagsmannen Jens Tillman. Poäng för Dolphins som leder efter den första halvleken med 2 poäng. Den andra hade lite mer av den intensitet som semifinalerna i våras hade. Lagen bytte poäng. Andrew Steinfeld för Capitals. 22 poäng i matchen och stark i returtagningen. För Dolphins. Cronin. Marcus. Också han, stor och stark. Myron Walker, inte lika spektakulär som Dukes, men väldigt bra. Mera Myron Walker. 26 poäng totalt i matchen och främste poängklockare i mässhallen i Norrköping. Så Roger Jansson. Och nu leder Capitals med 5 poäng. Cronin tar Dolphins tillbaka i matchen. Här kommer han, nummer 12. Titta på passningen till Lager som gör poäng. Härlig passning av John Cronin. Han fallit efter Sabel och så Cronin igen. Och nu gör han det själv. John Cronin, och det är lika. Lager till Marcus. Marcus gör poäng för Dolphins. Vi är i slutet av den andra halvleken. Och i nästa anfall ökar Dolphins ledningen. Och det är Marcus igen.
6 poäng av Anders Marcus i slutet blir matchavgörande. Här den sista. Dolphins vinner med 83-77. Kvällens matcher slutade så att Plannja slog JB Knights, Alvik slog Jämtland, M7 slog Solna, Norrköping då slog Stockholm och Skåne slog Fyrishov. Sverige förlorade även den andra matchen i volleyboll-VM. Kuba vann som väntat med 3-0 i set. Idrottsforskningen i det så kallade höghöjdshuset i Borlänge stoppas ytterligare en tid. Det bestämde den etiska nämnden vid Uppsala universitet idag. Riskerna är för stora i förhållande till nyttan med försök i höghöjdshuset, anser nämnden. Tidigast i november kan forskningen i huset i Borlänge komma igång nu. Sveriges första bollhall var Prins Bertils på Djurgården i Stockholm. Den har funnits i 5 år nu. Och där tränade Sveriges bästa lag innan de begav sig till Frankrike och VM i boll som där pågår. Det började hos de svenska kungligheterna. Idag är det en folksport, till stora delar tack vare prins Bertil och hans bollhall på Djurgården som nu funnits i 5 år. Under de här åren har Sverige gått från B-nation till ett land i världseliten. Boll spelar man antingen 3 mot 3, 2 mot 2 eller 1 mot 1. I VM deltar 35 nationer. Sverige ställer upp med 2 lag. Ankare i Sverige lag 1, sjufaldige svenske mästaren, 24-årig Anders Larsson som i år gör sitt 6:e VM och måste sägas vara ålderman i sammanhanget. Det tar 10 minuter att lära sig spela boll, men som Anders säger, en livstid att lära. Kasta gör man på 2 sätt, antingen lägger man klotet eller så skjuter man det. Poäng får du för varje klot det egna laget har placerat närmare lillen än motståndarens bästa kula. Först i 13 vinner. På hög nivå handlar det om ett utpräglat precisionsspel med otaliga taktiska varianter. Försöker skjuta bort den också, den ligger så pass bra. Försöker skjuta bort den också, för träffar vi den så får vi in 2 stycken poäng som ligger närmast lillkulan. Målet i VM är sämst en placering bland de 8. För det tränar killarna 6 dagar i veckan. Enda problemet är att de inte får tillräckligt mycket matchträning. Det går ju framåt och framåt hela tiden. Problemet är att vi kanske inte har så tuffa matcher som det är just på VM. Så därför är det oerhört rutin att komma utomlands och spela mycket. Spela jämna matcher och bra matcher hela tiden. Så att jag hoppas och ser fram emot att Sverige kommer gå fram som bollnation. Gubbsport, säger en del. Ja, det var väl mycket förra åren kanske. Nu vill jag väl säga att snittåldern ligger på 25-30 år av alla som spelar. Så att de gubbarna är nog förbi i så fall. Jag fick just in ett telegram som meddelar att gruppspelet i boll-VM just avslutat. Och dessvärre så gick inget av de svenska lagen vidare till kvartsfinalerna. Det svenska bangolflandslaget fick emellertid en bästa tänkbara start i Europamästerskapet som avgörs i grekiska Thessaloniki. Det blev nämligen guld för både herrarna och damerna i lagtävlingen. Sportnytt fortsätter till Rotterdam, en glimt från gårdagskvällens Europacup-fotboll. Feyenoord i anfall. Henrik Larsson, 1-0 mot Žalgiris Vilnius från Litauen. Och brassarnas kollektiva målgest från VM har uppenbarligen gjort djupt intryck på Larsson och hans kamrater i Feyenoord. Litauernas markering imponerade inte. Henrik Larsson inblandad även i Feyenoords andra mål. Dras ned i straffområdet och det ger straff som slås utav Hoyes. Och Feyenoord vidare i cupvinnarcupen med sammanlagt 3-2. Idag sattes ett nytt världsrekord på 50 meter frisim. Mary Maina heter världsrekordhållerskan som kommer från Australien och hennes tiden var 5 minuter, 12 sekunder och 34 hundradelar. Mary tävlade i klassen för kvinnliga 100-åringar. Hon är själv 101 år gammal.
Imorgon invigs Göteborgs operan med pompa och ståt. En kunglig kväll som för med sig att Sportnytt imorgon sänder sina 10 minuter klockan 21:15 i TV2. Då ses vi. Hej så länge.